something when we need it? You just need to dig around a little. It's there somewhere. Yeah. I think it'd be faster to shovel dirt with my hands. Let's trade some things. Thanks again for getting me out of here. Click. Jag vill ner till... Oj, jag har ju levlat upp. För jag tyckte det vart segt ibland. Nej. Det var jag på. Jag ska ha lite sådana här pilar som är viktiga där. Där, oj. Det kan ta ett tag. Det är ju inte bada hela vägen. Out to an early lead, but Piece of Junk's right behind. Iron Maiden is still in the lead. This is
One hell of a race! It's a great night out at the track. Hey, boys! Damn it! What is it now? You're holding up the race. Take him down. She's in the camp. Call in the bots. Turn them loose. Still detected. AO is not secure. Seen there, somebody else.
Just think I'm right if it's gonna need to worry. The Madam, you know.
for the Ender. You feel rested. Okay. Very fair. Bring it on. Quite frequent sleep. Ah, frequent sleep. This so. Fusion core. Just när det var dags.
Hey. Please, you've got to help me. Don't worry. I'll get you out of here. Oh my god. Thank you. Let's go. Excellent. Incentive. Jag vet inte vart bo här någonstans. Den där. Där ute är det ju någonting som man... Thank you for that rescue you pulled off. You're welcome. You should know. We've decided to join the Minutemen. You can count on our help if you need it. Yep. Det där ägde jag. Det vet jag inte, visste vad jag gjorde för någonting när jag gjorde det. Men jag gjorde det snyggt. Det är lite nära också.
Jag förstår, man kan typ vända alla robotar mot människorna. Det är inte så svårt att lista ut. Orka. På bilden. Kidnapper är trots allt hjärndöd och vill bara slåss. Så varför ska man typ låta någon annan slåss för henne? Survival mode, då måste man låta sönder allting. Och sätta sig i små stolar. Stabilt. Skulle man kasta in en granat där så skulle det inte vara mycket kvar av stället.
är så himla trött alltså, så jag kan inte spela mer. Hur hela friden ska jag ändra för dygnet imorgon? Jag fattar inte. Jag springer över bron och sen... Hello.